jobba vidare! Kom igen, killar! Jobba, jobba, jobba! Ja, men häng hem! Kämpa, kämpa, kämpa! Där, killar! Kämpa, killar! Kämpa!
Yeah.
Come at him. Go, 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 go.
Bra grabbar, kom igen nu! Ja! Grabbar. Kom igen nu! Åker upp! Upp! Alla följer upp! Bra grabbar! Kom igen! Rör sig för dig. Rör sig för dig.
passa. Bra grabbar. Bra grabbar, bra spel. Kom igen, kolla vad de är, kolla vad de är. Kom igen, kom igen nu. Titta ut här, Freddy, titta ut! Kom igen grabbar, bra, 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 bra! Kom igen här då! Vad ser du ut grabbar? Bra! Bra! Bra, Freddy! Kom igen! Bra, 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 kom igen! Alldeles förbi, Sigge, alldeles förbi, alldeles förbi! Bra, Sigge! Alldeles, kom in, kom in! Jättebra, Sigge! Bra grabbar, kom igen! Kom igen grabbar! Upp på Jesper! Bra, kom igen! Bra grabbar! Titta vad de är! Yeah.
Bollen! Bra Oskar! Kom igen killar! Bra skottkan! Let's get it, come on!
Klara. Vi får hem jobbet. Vi får hem jobbet.
Yes, gå på! Fortsätt! Verkligen! Yes, gå på Elisson! Bra! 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 Ja fan, allt om ryggen! Bomba! Bomba! Yes! Vänd om, vänd om! Jävlar! Åh! Åh! Kom igen, kom igen!
Sätt in Oskar! Bra Oskar! Bra grabbar! Nu går fortsätt på Oskar! Fortsätt på! Ja, den där vinner, du vill ha tillbaka! Men här är det bra! Kom igen! Ja, en gång till. Vänd upp på Edison. Skriv ner igen. Edison, fortsätt, Edison. Fortsätt, fortsätt. Stick och kämpa. Skjut då. Kom igen. Ja, kom igen Bill! Kom igen Stockan, bra kämpat! Kom igen, bra kämpat! Bra bil! Nej, kom igen! Bra flöt, kom igen då! Jättebra, jättebra, framåt! Det är bra! Ja! Kom igen Alex! På! Bill, rörelse Bill! Oskar, rörelse! Kom igen, och så uppåt! Ja! Kom igen, bra! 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 Upp till din vänje! Bra, Oskar! Bra, Oskar! Hörna killar! Kan vi jobba på? Jobba! Ja, bra! Här är din Alex! Nu vill du vara klar!
Kom igen, Ludde!